John Allbåge, vi börjar närma oss slutet på lägret i Turkiet utifrån ett målvaktsperspektiv. Hur tycker du det har varit? Jag tycker det har varit bra. Man har vant sig vid gräsmattan här nu också. Det är lite hårdare här än hemma på konstgräset faktiskt. Men det är lite mycket nötande. Greppar mycket bollar helt enkelt. Och mycket nötande på fallteknik och så vidare. Så man har helt klart börjat komma igång så sett. Man har ju lite rost och mycket timing och sånt som saknas efter ledighet och så vidare. Men man börjar mer och mer vänja sig helt enkelt. Så jag tycker det har varit ett bra läge. Ni är ju totalt 3 målvakter här nere. Hur pass mycket kollektiv kontra individuell träning bedriver ni? Men det är klart att kollektiv oss tre är det ju en del. Men vad ska man säga, vi sparar varandra så det är mycket kollektivt. Men sen när man väl kör så är det ju individuell inriktning. Liksom. Man kör sitt men sparar varandra. Så är det. Mellan träningen och så, mycket teori, samlingar, men det finns också lite tid till att vila och ladda batterierna, vilket ni måste inför de här många träningarna. Vad gör ni då? Det är väl lite olika. Vissa spelar tv-spel, FIFA, NHL och så vidare är väl mest som folk spelar. Men sen jag tillhör väl den gruppen av människor som kanske ligger på rummet och kollar film och tv-serier. Så det har blivit en del kvalitetsfilmer, några dåliga, men det är det jag har gjort helt enkelt. Och då måste vi givetvis fråga vilken av de filmerna du har sett här nere som du kan rekommendera. Jag såg en idag som var väldigt bra. Den heter The Way Way Back med Sam Rockwell som jag tycker om väldigt mycket. En riktigt skön skådis. Sen såg jag faktiskt Känningens sorg första gången här nere. Och den var väldigt, väldigt bra. Så det är två filmer jag kan rekommendera i helt olika genrer. Men Känningens sorg var mycket bra. Martin Smedberg, du är din andra sejour i IFK Göteborg och har nu varit med laget i en månad. Hur tycker du har kommit in i gänget? Jag har kommit in på ett riktigt bra sätt tycker jag. Känner till några spelare och även i ledningen sedan tidigare. Så att, det var inga problem. Man känner sig ganska välkommen ganska direkt faktiskt. Så att, det känns riktigt bra och vi har tränat på bra här så att, det är gött att vara i gänget nu. Näst sista dagen på träningsläget i Turkiet, kan du ge dig på en sammanfattning av lägret så här långt? Alltså läget är ju till för att vi ska komma varandra närmare som lag och som spelare. Va? Så att, tycker läget har varit fantastiskt. Bra förutsättningar. Kommer en massa bollar flygande så här. Bra planer och vi har käkat gött och sådär. Så att bara varit positivt faktiskt. Jag har mycket gott att säga. Detta hoppas jag att vi gör om nästa år också. Då, va? Så att, det är riktigt bra förutsättningar. Tycker du att vi har bra förutsättningar för den här intervjun? Nej, inte just nu. Men så här är det. Det är lite kaos här runt omkring. Men det är sånt man får köpa.